Okej, okay, tror det går. Ja. Och så får vi den. Nu är det snart klipp. Är ni med då? Yeah. Nej, det är svårt det. Vi kör. Du får börja om och börja. Det är svårt. Ja, håll där du, så håller jag på din hand. Okay. Så gör vi det så. Hålla ihop så går det bästa. Vi kör på en ny sax tror jag. Det här var svårare. Ja, det blir nästa uppfinning. Du, den är för vänster, hämta ben på den. Nej. Jag skulle ha provat på det här. Jag tror att det är en stup. Det är en kniv. Det är en stup. Ja. Jag tror att nej, men om du vänder på den. På den här. Du får gnaga sönder. Lycka till. Ja, men du är duktig på klippa. Det tycker jag. Ska du prova? Ska vi prova? Ja. Det går, du får nog prova själv. Jag klarar inte av det. Nej, jag lägger bort den och så ska vi se. Nej! Det är du som har gjort det. Nu byter jag hand. Nej. Det här är kul tycker jag. Ja. Ska vi säga skam den som ger sig? Skam den som ger sig. Klipp längre ut på spelet. Titta nu ska vi se. Du tar om från början. Ska vi ta den från början? Ska vi prova en gång till då? Det är bara pappa. Nej, jag vet att du stannar. Jag tror det är band. Nej, det är inte band. Nu! Så, nu. Är du med nu då? Nu är det invig snart. Jag har inte varit så bra. Så!